Det är en gammal goding faktiskt. Påstår de. Ja, Låt oss avgöra det. Förut när man startade F-Type då välkomnade den med världens... Ja. Det marvade Gör grejer. inte det längre? Nej. Men vad fan. Den är väldigt trygg. Den här är nästan idiotsäker. Ja, det där kändes inget bra. Kom, du måste filma här. Ja, nu är han ju bakom dig. Där är du, hej! Den har lite mera Bond-känsla på något sätt i inredningen, kan jag tycka, än Astonen. En sportig kille så tycker man, ja men jag åker runt med vingen uppe för att det är tufft liksom. Vingen ser för jävligt. Välkomna! Automotor och sport, förnuft och känsla. Alrik Söderlind. Peder Karlsson! Vi är tillbaka Ja! med en brittisk pärla. Ja, det är en gammal goding faktiskt. Påstår de. Ja, Låt oss avgöra det. Den kom 2013 och nu har den fått en facelift bland annat. Ska du säga vad det är först då, eller? F-Type. Vad heter den mera? P450. P450? Ja, 450 hästar. Vad står P för? Performance kanske. Okej. Vi kan kolla det. Med 450 hästar, 5 liters V8. De är lite argare de här lamporna än de förut var det lite mera ögon. Ja. Men alltså jag tycker att designen i sig är ju väldigt, väldigt trevlig. Jag tycker de är snygga. Tidlös. Alltså, jag gillar F-Typen. Alltså den är bråkig och stökig och puffar och slår och grunkar och grejar. ja, den har I ju alla fall varit den förra så. modellen. Den har varit så. Men nu har den fått partikelfilter. Ja, de har spelat bort det där lite. Ja, och så har den fått digital instrumentering. Ja, jag vet inte. Okej. Men den är fortfarande väldigt, väldigt vacker och tidlös. Som sagt, 7 år gammal bil. Ja. Och vi är ju här för att... Varför håller vi på med de här avsnitten egentligen? För det är konsumentupplysning. Ja, och vad är vi ute efter då? Att tala om för folk vilken bil de ska köpa. Ja, Ja. Så de slipper göra som jag har gjort och köpa alla jävla alla bilar. 100 bilar. Man kan köpa bara 5. Vi eller... kan grotta ner det till ett mindre antal. Så vi ska, slut på den här filmen kommer vi säga köp eller leta vidare. Ja, Ja. exakt. Utifrån olika vinklar. Ja. Ja. Och vrår. Ja, men sen ska vi se hur de är att köra. Ja, vi ska se om det går att börna. Ja, det också. Den är fyrhjulsdriven eller? Ja, Ja, bra. men vi måste titta på designen och bagageutrymmet och så har vi faktiskt 2 stycken små... Ska du titta under huven igen? Ja, vi har 2 stycken små överraskningar här. Du kommer gilla dem. Spännande. Ja, öppna huven. Öppna snyggt. Öppna framåt, det är lite tufft. Vad är det du vill visa? Jo, alltså här ligger den här jättemaskinen och den ligger Vad är det för motor? en 5 liters V8. 5 liters V8. V8. Och den ligger inte så långt bak in i kupén som man kan tycka. Men den är väldigt högt placerad. Ser du att den är stor? Och den ligger väldigt nära där. Vet du vad det betyder? Nej. Att om du kör på någon fotgängare så kommer fotgängarens skalle slå sönder sig här. På motorn? Ja. Och då får man sämre betyg i Euro NCAP Japp, eller? och då har de hittat på en lösning här. Okej. Kom, du måste filma här. Ja, nu är han ju bakom Var dig. där är du, hej! Här, det finns 2 stycken airbags som om du kör på så kommer de puppa upp så att motorhuven åker upp så att du kommer inte slå in i skallen i blocket. Men snälla någon. Det Vilka jävla grejer. är bra. Var allt för att blidka Euro NCAP? Nej, allt för att inte döda människor. Det är väl bättre att inte köra på dem i så fall. Ja, men det ska vi inte göra förstås. Men det var en bra skojig lösning. Ja, det var jättekul. Ja, Ja, öppna då. för det är ju, kan avgöra om man kan ha en sån här bil som semesterbil och så. Det var ganska stort. Det är ganska stort och här under finns ett litet extra fack som man kan ha smuggelgods i. Ett smuggelfack. Ja, det är väldigt bra. Ja, men det är inte så dåligt. Det är drygt 300 liter. Toppen. Vad ska vi mer säga om den här Jag tycker inte designen? vi ska säga så mycket. Jag tycker vi ska köra istället. Här är en vinge också. Ja, som, Pytteliten. ja, Ja. en tebricka. Det här kan jag tycka är lite störande att de här sticker ut hela tiden. När nyckeln är i bilen så sticker de här ut hela tiden. Den är ready to go. Ja. Men jag håller med, det verkar konstigt. Ja, jag tycker det är konstigt som jag brukar säga. Vad sitter vi? Jaguar P450. Yes, F-Type. En liten mellanklass F-Type. Ja, kan vi Ja. säga. Den har ju Jag skulle ju funnits... direkt välja den med största motorn såklart. Det är Men klart. det är ju givet. Ja, om man har mest pengar så gör man ju så. Ja, om men man är inte har lite mest så här pengar- att man just när det gäller sportbilar så vet jag inte om jag tycker det är så kul att de har massa olika motoralternativ. Den här Jag tycker är- de ska ha en. Bara tjoff. Ja, det är Det är klart det kostar olika. Men Ja, vad det fan. kostar olika. Den har ju funnits med 4-cylindrig motor, 6-cylindrig och 8-cylindrig. Men nu är det bara 8 eller? Jag vet inte vad 6 är.
får vi kliva bort. Jag vet faktiskt inte om 6an finns kvar. Men 4an finns inte kvar. Nej, 4an finns inte kvar. Men det är 8 man ska ha. Ja, såklart. Kan inte Bond ha en sån här? Nej, han åker Aston, eller? Han åker Aston. Ja. Men vi har... Men han 006 som inte är lika känd, han kanske åker Jagga. Tror du inte det kan vara så? Just, det är väldigt bra. Ja, 006. 006, han kör 008. Men den har lite mera Bond-känsla på något sätt i inredningen, kan jag tycka, än Astonen. För den här är lite mera elegant. Den är lite mer sober. Men den här känns som en bil man kan åka runt utan att vara rädd att ha sönder allting. Den känns lite så här slit och slängig. Ja. Det känns inte som det gör något om jag gör så här till exempel. Eller sätter foten där. Ja. Jag kollade att det var en begagnat databas där ägarna satt betyg på sin bil. Vi har ju över 52 000 betyg på bilar. Men ägarna säger att det problem de finns med, det är inredning. Det är små inredningsdetaljer som går sönder. Okay. Annars så håller den mycket bättre och de är liksom nöjda med verkstäder. Bilen är bra, säger de. Och de gillar sin bil och tycker förstås att den är väldigt vacker. Så att ska man lita på ägarna, säger det här är en bra köp och de skulle behålla bilen. Så att egentligen så... Jag gillar det här smatterbands... här var inte riktigt varit lika mycket smatterband. Det smattrar inte någonting om du inte gasar på hårt. Nej. Men så att mitt köpråd är att köpa den här bilen begagnad utan partikelfilter. Du får ner priset ganska mycket. Du kan åka runt. Är inte du förnuftmänniskan i det här? Jo, det ska är du sitta och säga åt folk och inte köpa partikelfilter? Va? De bilarna finns... Miljöbov! De bilarna är redan producerade, de begagnade bilarna. Så de ska man använda, tycker jag. Ja, så att man kan inte köpa nya de här. Men köp en begagnad sån här som låter mycket mer, som har gått ner i pris och den kommer hålla bra. Du kan ha en jättebra, alltså året runt sportbil, snygg bil helt enkelt. Där fick jag in backen. Oj, den är lika aggro på backen. Ja, den är jävla konstigt. Den vill inte liksom vara snäll. Oj, där åkte fläktsystemet upp. Ja, det är tufft. Det var ju lite tufft. Ja, lite jävla onödigt, men tufft. lite Bond över det liksom. Ja, faktiskt. Det bara kom när den kände för det där. Ja, det var lite roligt. Du, jag har en negativ sak att säga. Jag tycker den här bilen är ganska snygg. Ja. Men med vingen uppfälld. För när man är en sportig kille så tycker man, men jag åker runt med vingen uppe för att det är tufft liksom. Vingen ser för jävlig ut. Den är jätteful. Det är som en plåtbit som man bara fäller upp. Den har ingen aerodynamikkänsla över sig, ingenting. Den är väldigt ful. Ja, den är lite... Jag tycker den är lite stilistisk. Den är mer arkitektonisk, tycker jag. Ja, jag säger nja på den. Bil. Jag säger nja på den. Ja. Okay. Är Jagga så exotisk som man tror, undrar Linus. Limpan som jag brukar kalla. Alltså, din kompis Limpan. Ja. Ja, de är ganska exotiska. Det såldes 4000 F-Type i fjol totalt. Det är inte mycket. Nej, det är fan ingenting. Ingenting. Vad kostar en sån här jävel? Den här kostar ungefär 1 miljon. 1 miljon? Katten, kon, 1 miljon. Ja. Så att, och jag tror att de sålde 140 000 Jaggor i Europa i fjol. Så att det är inte... Det är inga jätteantal. Det är inga jätteantal, så det är ganska exklusivt. Så är det. Jag tycker den känns lite för vanlig inuti. Den känns lite för som vilken bil som helst. Jag får någon sorts V60-vibb av Ja, men jag får också lite för så här, det här är för enkelt för en sportbil. Men det känns som en vanlig jättefin... Det känns som vilken jävla bil som helst. Ja. Lite så. Och det blev lite tråkigare med digital instrumentering, tycker jag. Ja, det kan jag också tycka. Och den här navigationen är faktiskt ganska gammaldags och inte up to date. Den är, eller navigationen, hela infotainment, inte så modernt. Nej, den såg lite trött ut. Ja, den är trött. Ja. Vad är en Jaguar utan sin kylarprydnad? Jävla bra fråga. Jag skulle säga så här, att på den här bilen skulle det bara se supertöntigt ut med en kylarprydnad. Det går inte på en sportbil. Nej. Men på finbilarna tycker jag man ska ha sin kylarprydnad. Ja. Om man är stolt över bilen. Sen blir det så här, om bilen är för enkel, då blir det löket med kylarprydnad. Kylarprydnad. Det ska vara en dyr fin bil, ja. Ja, det ska vara en dyr fin bil. Yep. Ja, top of the line. Då ska man ha kylarprydnad. Det tycker jag också. De är balla. De är snygga. Måste man vara nördig i engelska bilar för att köpa en Jagga, eller räcker känslan? Jag tycker absolut inte man behöver vara någon engelsk bilfan för att köpa en sån här. Tvärtom. Det här är som vilken brittisk... Eller vad säger jag? Vad fan är det som jag har fått någon jävla... Jag har druckit för lite på sista tiden. Jag blir så här anti-alkodement. Kan man bli det? Kan man bli dement av att dricka för lite? Det funkar inte längre. Nej, hjärnan slår av. Ja. Nej, det känns som vilken europeisk sportbil som helst. Ja, det gör det. Den känns inte sämre, bättre än om man hade... Den hade lika gärna kunnat vara tysk.
Fast jag skulle säga att köpskälet till den här bilen är egentligen alltså, om du gillar Jaguar, då ska du köpa den. Gillar du inte Jaguar så tycker jag inte att den här är tillräckligt bra för att köpa en ny sån här. Köp en bäggad för rätt pengar, ja, absolut. Kan du säga att det finns ett skäl till att man har en själ? Det finns ett skäl till att man har en själ. Själ. Det är 2 olika ord. Ja, absolut. Det är 2 olika ord. Men jag insåg att jag sa dem ju exakt likadant också. Själ och själ. Själ och så själ. Skämtet försvann lite. Det är någon som undrar här, om du var en engelsk bil, vilken skulle du vara? Vad skulle du vara för engelsk bil, Alrik? En sån här London-taxi kanske? Kan det vara något? Den moderna i så fall då, som Geely bygger, som är elektrifierad med Volvos laddhybridsteknik. Jaså? Ja, är den bra? Det vet jag inte, jag har aldrig kört den. Men jag inte åkt vad den ser jag dig för engelsk bil? Jäkligt bra fråga alltså. Kanske en gammal 60-tals Jagga som du har som din sommarbil. En sån här rund. Inte en E-Type eller så? Nej, inte en E-Type, utan den här 4-dörrars som brukar vara silvrig. Eller är det en S-Type? Kommissar Morse? Ja, den, så där borta. Jag är några år för ung för att ha tittat på det. Okay. Om jag var en engelsk bil, vilken skulle jag vara då? Jag tror vi faktiskt har en Aston Martin Vantage. En Vantage? En liten 2-sitsig... Ja, men den är bullrig och kraftig och stark. Extrovert. Lite temperamentsfull. Ja, det. Lite såhär upp och nerig vad gäller ekonomin. Hit och ditig. Sådär liksom lever för nuet. Känns inte så? Inte så här allting är puts och perfekt. Nej. Lite live and die. Den skulle kunna vara jag på grund av sin oberäknelighet. Lite live and die. Ja, det är lite så. Fast jag skulle nog hellre associeras med en... Nej, men jag är ju Bentley-kille snarare där, skulle jag säga. Är du mer Bentley, alltså din personlighet? Nej, inte personlighetsmässigt kanske. Nej, det var det jag men en Bentley sån här speed kanske är min personlighet. Välkommen till Taxi Alrik. Yep, den ryckigaste färden som går att köpa för pengar. På vanlig landsväg så är ju styrningen väldigt okommunikativ och tråkig. Så bilen känns så stabil och snäll och fin, men inte engagerande. Okay. Och sen så har den världens konstigaste mappning på gaspedalen. Så när man ska iväg bara någonstans, då sticker den. För den alltså, första biten av gaspedalen, då sticker den på en gång. Buff, sådär. Aha, okay. Och sen så när man väl har kommit en bit, då slutar den att ha, så att det är väldigt diffus gaspedalskänsla. Oj, den svänger väldigt snabbt. Alltså den är... Och så muttrar den på bra. Alltså den här motorn, förut när man... Förut när man startade F-Type, då välkomnar den med världens... Det marvade gör inte det längre? Nej, den är helt liksom... Men det finns en värre modell än den här, eller? Det finns värre. R. Det finns absolut värre. Ja, flera stycken olika värre. 575 och vad det heter. Men den är ju liksom kastrerad vad det gäller ljudmässigt. Ja, det är skittråkigt. Det är väldigt tråkigt. Och det är partikelfilter förstås. Men den borde ändå kunna bjussa på det här. Ja, det tycker jag. Men när man kommer över 3-4 tusen varv... Oj då. Vad tokigt det blev. Jag höll på banan. Bara en sån sak. Ja, det är inte varje gång. Det är inte alla som kan det. Oj. Som sagt... Det är svårt att liksom... Man har full fokus på att överleva. Ja. Men det känns som det är något system i fortfarande. Man får svänga väldigt mycket mer än jag trodde. Alltså man behöver ratta mer än jag trodde. För den understyr. Den understyr väldigt mycket. Ja. Alltså den understyr på rakan. Ja. Det är väldigt få bilar som jag har gjort det hittills. Den här är den mest understyrda sportbilen jag har kört. Klagade på den här Porsche att den var understyrd. Men den här är väldigt understyrd. Ja, den är jävligt understyrd. Jag får inte till den där kurvan. Nej, jag ser det. Jag märker det. Du märker det. Ska vi fråga regissören om det går att stänga av dem intro?
Kan du kolla om vi kan stänga honom med eller? Här kommer Mr. ESP. Ja, vi får se Mr. ESP. Han sitter hela nätterna och googlar olika... Nej, det gör jag verkligen inte. Jo, det gör du. Du sitter och googlar. Vi vet nog hur du håller på. Track. Har vi track eller? Men det ska väl funka fint då, så... Ja, vi kör Men det kanske bara är chauffören som inte får till det. Du får köra på lite manuell och sånt där också. Vi kör ett varv till, sen till varvtid. Den är väldigt trygg. Den här är nästan idiotsäker. Ja, det där kändes inget bra. Den är idiotsäker. Det är en bra bil om man vill ha en idiotsäker bil. Ja. Absolut. Den är väldigt, väldigt trygg och snäll och alltså, fin att köra på mycket sätt och vis. Alltså, det är en sorts mellanting mellan sportbil och komfortbil. Så det är väl en GT skulle jag vilja påstå att det här är. Men en GT med vissa nackdelar i GT-klassen. Det vill säga väldigt högt vägljud. Det är en tråkig egenhet och fjädringen är inte speciellt super. Den små ojämnheter så kommer in i. Annars är den väldigt snäll och vardagsmässig liksom, att köra. Ja, men det här var eller hur? Ja, jag måste köra manuell. Okej. Oh yes. Vad tycker du om den digitala instrumenteringen då, som är ny för året? Jag har inte tittat på den just nu. Man kan hålla på att ställa om den och ha 2 stycken visare eller bara en visare. Nu står det bara en visare, jag tycker det är lite tuffare, mer sportigt. Passar den här körningen bättre. Vänta ska jag se. Ja, nu är det superkurvan. Men den är... Nej, den släpper inte. Nej, den gör inte det. Ta tid. Ta tid. Ta tid. Du, ta. Vet du vad det är? Nej. Vet du vem som äger Jaguar? Nej. Ta. Ja! Heter de det? Ja, Tata. Herregud. Så det är indiskt ägt här. Åh fan. Ja, 2008 blev det indiskt ägt. Det här har varit ett systermärke med Volvo ett tag. Det var samma Är du beredd med klockan? Ford ägde ju det här tillsammans med... Är du beredd med klockan? Volvo ägde dem också. Ford hade en massa varumärken ett tag. Jag är med klockan. Absolut. Klockan. Klara färdiga. Swish! Swish! Där gick det iväg några spänn. Var det gummikontot eller var det soppakontot som tog mest stryk? Ja, men det var en bra kurva. Ja. Den var återhållsam och fin. Ja, jag försöker... Men känns det som en indisk bil tycker du? Nej, jag har ingen känsla för vad en indisk bil är riktigt. Men... Du har inga fördomar. Kom igen nu. Tata Nano, känner du till den? Det skulle bli en folkbil, att man skulle få indierna att åka bil istället för de här tuk-tukarna som är värdelöst vad det gäller säkerhet och allting annat. Det blev ingen succé. Den hade ingen bakklocka. Gud, nu tröttnar bilen på mig typ och la i typ 8. Vad den ryster. 43-47. Oj. Men det var tråkiga 43-47. Ja, det blir inte bättre än så. Det blir inte det är en bra tid för den här våta vägbanan där borta. Ja, vått och kallt. Men vad är då ditt trackday-omdöme? Jag tycker den är lite för behärskad. Ja. Jag skulle vilja kunna släppa loss lite mer. Faktiskt. Den är för tung också. Den väger någonstans runt 1700 kilo. Så att den inte... Nej, det är mer en GT. Det här är nog mer en väg. Det är en GT. Ja. Den här skulle jag ju lätt åka året runt med. Ja, den måste man göra. Det här är liksom en helt det här för mig inte på något sätt att vara dryg, men det här är en helt vanlig bil. Den här kan man åka med. Ja, nu åker vi till affären, ja, nu åker vi året runt, nu åker vi hit och dit. Ja, det här är ingen så här, det här är en vanlig bil som är ball liksom. Det är en väldigt, väldigt snygg bil som man kan använda. Den här är en året runt fräsare. Jag tror det är en suverän. Om man kan klara sig med 2 sitsar så är det en suverän året runtare. Ja, verkligen. Ryktet säger att Christian von Koenigsegg startade sin go-kart-karriär på Ösvering. Kommer ni sluta cirkeln med en bil från Ängelholm? Du, jag vet att han har faktiskt varit och kört på Ösvering i sin ungdom. Du vet det? Det skulle vara fantastiskt om vi kunde köra Koenigsegg runt Ösvering. Jag ser oddsen till det är ganska höga. Att han gör det? Ja, så om det kommer upp som någon form av grej på Betsafe eller vad det heter. Lägg inte in så att säga hela sparkapitalet på det. Inte en hel miljon, jag ska inte satsa det istället för aktierna. Nej, gör inte det. Vi ska ha betyg. Jag håller med om det, men det vore jäkligt härligt. Ja, det vore skitkul.
Ja, jag tror Ja, men vi vi jobbar på det. Vi lovar. Vi lovar att ställa frågan, så säger vi. Ja, definitivt. Ja. Ja, och han brukar ju han gillar ju grejer och han är ju en positiv kille. Ja. Så att vem vet? Vem vet, det kan bli så. Ja. Betyg på den här rackaren. Yep. Jag får inte någon sådär, vad härligt. Den var lite för hämmande på banan. Den gick inte att leka med. Det är ingen banbil på det sättet. Och när man sitter i den så här så känns det som en vanlig bil. Och de har tagit bort bråket, puff, puff, pang, pang grejen. Så den får inget skithögt känslobetyg. Jag tycker den är snygg. Ja. Det är det som räddar den. Yes. Så säg att den får en 4,5 poängs. 4,5 poängs. Jag hade tänkt 3,5 faktiskt som förnuftsbil, för den har ju som begagnat. Ja. Så är det ett jäkla bra liksom, året runt. Ja. Och man kommer gilla den här för den är så snygg. Så man kan ha den ganska länge tror jag. Man kan liksom gilla det här. Ja. Den har massa förnuftspoäng i och med att den håller bra. Den har bra mugghållare. Den håller bra och den är prisvärd och den puffar grejer och liksom året runt. Ja. Så det är en lite förnuftig sportbil kan vi säga. Förnuftig sportbil, ja. Yes, för så högre förnuftpoäng. 3,5. Ja, och 4,5. Ja, det får suga i dig det, Jaguar. Ska vi dra och käka någonting eller? Ja, vad blir det idag då? Jag är jävligt hungrig. Ja, jag med. Ja, vi skiter i det här nu. Hej då! Hej! Nästa rad den där.